släpper startbilen och vi har galopp för hästen nummer 4. Så Idefix. Övriga är felfria. Där är på innerspåret nummer, så övertar. Diskvalificerad häst nummer 4, Sogo Idefix med Hanna Norring. Ledningen genom första kurvan, häst nummer 7, så är det då på utsidan nummer 3, det bruna ljuset. Det är Pairo Rick och Ville Blanche. Den senare får ta över då 500 meter har gått på 13:06. Tre Ville Blanche i täten. Eller har jag fel? Är det möjligen någon annan som ligger där på innerspåret? Ja, det är nog Ville Blanche. Kom överens om det. Sen är det på utsidan häst nummer 8. Det är Happy Gangster GL. Ryggledaren på Aerorik nummer 7. Och sen kommer alldeles strax hästarna att passera 1000 meter. Och det gör man då på kilometertiden 15,1. Täten nummer 3, Ville Blanche på utsidan 8, Happy Gangster GL. Sen följer 9, Global Office. Sen har vi som nästa häst nummer 6, Lindsay Won. Ryggledaren på Aero Rick. Och vi har dem ute på sista varvet. Med som tredje invändigt finns häst nummer 1. The Black Boy. På bortre långsidan 550 meter är kvar till mål. Nummer 3 Ville Blanche leder. Det är 7 Pairo Rick som går i ryggen. Vi har nu attack utav nummer 6 Lindsay Won som går bra ut i tredje spår. Faller tillbaka, det gör hästen utvändigt ledaren. Och så galopperar ledaren och då gör det att 7 Pairo Rick får gratis ledning. Lyftat med rygg, det fick den göra nästan hela vägen. Men sista biten in mot mål, då var det öppet. Och det är häst nummer 7 Pairo Rick tillsammans med Magnus Ljuse som vinner. Ger odds 349,76. 349,76. Ja, det blev en ljuse i vinnarcirkeln, men det blev inte favoritspelare 3 Ville Blanche, körsvän Mats som kom hit. Det blev Magnus med på Aerorit och det var gratulerat. Ja, tack så mycket. Det var lite körning och kubbning in i första sväng. Ni kanske gjorde upp? Nej, utan jag körde till ledningen, men Mats förstod väl att jag ville bara ha rygg, så han gick ut och övertog. Kändes det genom sista sväng? Du hade någon längd fram när den galopperade ledande häst. Ja, han drog på rätt bra, men det kändes bra. Han gick med farten ganska bra. Så det kändes inte som han var helt slagen, men vi hade ju tur som att den galopperade, annars vinner vi inte, tror jag inte. Hörru du, hur är ni bröder emellan då? Kan ni vara lite sur på varandra efter någon lopp ibland också? Ja då, det händer väl. Och ett jävla liv här efter loppen, men det är sällan. Vad var det för någonting? Nej, men det blev en liten situation i sista sväng där Martins häst galopperade som var lite knepig. Det var hans fel? Nej, det var det väl inte, men det var synd va? Grattis! Tack så mycket!